Då får Lena Nekberg, Joakim Tranqvist komma upp igen och så Sven Jansson, David Olsson och Erik Melander. Välkomna. Vem som har bil? Ryms ni? Ni kommer liksom med ryggen mot mig här. Då tänkte jag att vi skulle börja så här att ni tre i panelen får ställa varsin fråga till de här tre forskarna. Eller till någon av forskarna om ni vill. Då skulle jag vilja börja med dig, Sven Jansson. Du har ju redan presenterat dig, men det kan du ju göra igen. Berätta vem du är. Då ska vi se om jag hörs i den här mikrofonen. Det börjar jag göra nu. Ja. Ja, Sven Jansson heter jag och är då ansvarig för uppföljning och utvärdering i Socialfonden i Sverige. Och vi har ju då jobbat nu under den här programperioden, så är det ju alltså ett paradigmskifte vad gäller utvärdering, precis som Joakim var inne på. Det här att gå då till en mera, som kommissionen kallar på engelska, ongoing evaluation, som vi pratar om, lärande utvärdering eller följeforskning. Där man på något sätt studerar processerna. Och vad jag skulle vilja skicka med här egentligen då till ja, kanske Katarina där egentligen. Det här att vi har ju ett starkt fokus på lärandet, alltså att man också utifrån projekterfarenhet ska kunna föra vidare in i en ny projekterfarenhet. Vi har ofta ett problem där i att vi kan få bra utvärderingsrapporter ifrån de olika projekten, men så att säga då analysen ifrån utvärderingen är bristfällig, och då brister det så att säga i möjligheten att implementera. Och där skulle jag vilja egentligen fråga er om ni har fått det uppdrag på Jobbtorget. Så är den funkar, ja. Då måste jag bara ställa en liten motfråga. När du säger vad vi har fått för uppdrag, eller utveckla lite. Ja, hur tänker du då? Alltså, vad blir egentligen produkten ifrån er studie som du ser? Ja, förhoppningsvis så skulle man väl vilja att kanske framförallt politiker då tar till sig vad vi kommer fram till och antingen förändrar eller fortsätter eller ger mer resurser eller tar bort verksamheter som inte verkar fungera, där man inte får resultat, och satsar på dem som ger mer resultat. Jag menar, allt det här är ju slutändan liksom politiska beslut som måste fattas, så att man kan väl alltid hoppas att politiker, men även kanske även aktiva i verksamheten, att ta till sig det man faktiskt kommer fram till och försöker förändra verksamheterna. Det är ju liksom det som ändå är våran motivation som forskare, att man vill ju påverka både politik och verksamheter i någon mening liksom med de resultat man kommer fram till. Fick du svar på frågan? Ja. Erik Melander, du är nationalekonom. Ja, jag är nationalekonom. Jag är forskare vid Institutet för arbetsmarknads- och utbildningspolitisk utvärdering. Innan jag ställer min fråga så tänkte jag börja med en liten storleksordning. Jag tror att de flesta här tycker att arbetsmarknadspolitiken är viktig och väsentlig. Och de föredrag som vi har hört här, de har ju handlat om utvärdering av arbetsmarknadspolitik. Man kan se det som ett sätt att försöka göra en bedömning av om skattebetalarna har fått valuta för de pengar som de lägger in i arbetsmarknadspolitiken. Så utvärdering av arbetsmarknadspolitiken måste också uppfattas som viktig. Frågan är nu, hur mycket ungefär av de pengar som satsas på arbetsmarknadspolitiken används till att utvärdera effekterna av den här politiken? Ja, vad skulle man kunna tänka sig? Ett par procent kanske? Eller åtminstone 1%? Det motsvarar ungefär 0,5 promille. 0,5 procent alltså. Och det skulle jag säga är högt räknat. Hur kommer jag fram till det då? Jo, arbetsmarknadspolitiken, och nu talar jag om den statliga, den går runt på ungefär 70 miljarder per år.
Och de största aktörerna när det gäller utvärdering av arbetsmarknadspolitiken, det är dels IFAU där jag själv arbetar, sen är det Riksrevisionen, Arbetsförmedlingen gör själva en del utvärderingar. Och det är väl det är de största aktörerna, sen finns det en del andra också. Om jag då tittar på min egen arbetsplats IFAU, budgeten på IFAU, den räknas inte i miljarder som arbetsmarknadspolitiken utan i miljoner. Den totala omsättningen förra året var ungefär 35 miljoner. Av dem så gick 20 till utvärdering av arbetsmarknadspolitik specifikt. Och låt oss nu anta att de andra stora aktörerna står för ungefär lika mycket. Ja, i så fall, då kommer jag fram till den siffra som jag sa, att utvärdering omfattar ungefär en halv promille av de medel som satsas på arbetsmarknadspolitiken. Mot bakgrund av det här så skulle jag vilja, min fråga till de som har presenterat här är, vad skulle ni tycka våra angelägna tillskott eller utvidgningar av just utvärderingen av arbetsmarknadspolitik? Vem känner sig? Joakim Tronqvist. Ja, utan att sätta det i ekonomiska termer så kan jag tycka att den utvecklingen som vad vi inte har idag, det är att vi har ett utvärderingssystem som kombinerar processutvärdering och effektutvärdering. Utan vi har, vilket vi representerar, olika ambitioner och strategier. Vad man skulle kunna se som ett alternativ till det är att man utifrån en överordnad styrning gör effektutvärderingar för att visa på särskilt välfungerande eller icke-fungerande insatser som man sedan med hjälp av en mer processinriktad arbetsmarknadspolitisk utvärdering försöker förstå och förklara. Det är det tillskottet som jag ser, att man på ett övergripande plan bestämmer sig för hur ska vi förklara och förstå arbetsmarknadspolitiken. För som det ser ut nu så blir det för spridda skurar. Som du nämnde så finns det olika aktörer. Vi har samtidigt ett system som Socialfonden till exempel där det genomförs en mängd utvärdering. Men det finns ingenting som håller samman det och ingen strategi för att verkligen lyfta upp och förklara hur vi ska förstå det som sker inom arbetsmarknadspolitiken. Då skulle jag vilja ställa en följdfråga där till dig Sven Jansson och David Olsson. Så hur finns det överhuvudtaget samarbeten mellan de här olika forskningsinriktningarna? Du sa Sven att trenden går mot lärande utvärdering. Vore det inte smartare att ni liksom slår ihop er lite mer? Våran ambition är ju den att ha både och. Alltså. Det kan ni läsa våran handledning till exempel i utvärdering, där behöver man båda. Så att det är min bestämda uppfattning att man behöver ha båda. Alltså. Men är båda på samma projekt? Alltså där är det ju fortfarande lite brister i man. Att man ser ofta så att säga när man upphandlar, för det är ju så det går till inom Socialfonden. Och där är vi betydligt mycket bättre procentuellt ändå. Vi satsar mycket mer på utvärdering. Sen skulle jag gärna satsa att man satsar ännu mer. Va? Men det ligger på någonting runt en 5% i genomsnitt på de olika projekten som satsats på utvärdering. Så där har vi snäppat upp betydligt mycket det här. Men vad jag skulle vilja se, det är kanske det att man så att säga, då hade olika kompetenser, forskningsinriktningar på utvärderingen. Men man tänker väldigt så att säga då i att när man ska ha en utvärdering så är det en person och då tar man så att säga den personen och då har den en speciell specialitet. Det kan man säga generellt sett och där behöver vi bättra oss betydligt. Sen har vi också, det ligger i vårat förslag här till nya programperioden, är ju det att man kanske också skulle då titta på utvärderingar. Vi har ju så att säga utlyser medel och sen blir det ett antal projekt till som blir det gärna i utlysningen. Och där kanske man då skulle kunna ha till exempel ett utvärderingsprojekt som tittar på helheten. Och det tror jag är nästa sak att fundera på. Givetvis att man ska också stödja projektgenomförandet. För det är min bestämda uppfattning. Att det har varit det goda, alltså att utvärderarna också kan stödja projektgenomförandet.
Men alltså det här är ju också lite sådär, och det vet ni, alltså det här med etik och förhållningssätt och objektivitet och sådant. Men det är en ständigt levande diskussion. Jag tror, du ska få komma in David Olsson, men Katarina ville säga något och så Joakim. Idem. Nej, nej. Jag skulle vilja lägga till ett perspektiv i detta, och det är just skillnaden mellan projekt- och programnivå. Socialfonden har ju sedan många år tillbaka i, både i Sverige och i Europa varit en drivande kraft i att utveckla utvärderingssystemet, förekomsten av utvärdering, framförallt på projektnivå, att försöka förklara och förstå just projektverksamhet. Med den ansatsen som är nu så är det just det, det var det du kom in på till slut där Sven, den är, inriktningen är ju framförallt att vara processstödjande, att stödja utvecklingsprojekten och försöka skärpa upp den strukturen. Sen har vi ju programnivån och försöka förstå det på överordnad nivå, och det är just den kopplingen är också för svag, att allt det som genomförs på projektnivå, det relateras inte till den övergripande utvecklingen i program. Och det är också en sån utveckling som jag tror att man skulle kunna göra. David Olsson, varsågod.